4409, det är grammen visar läkemedelsförsäljning per månad till människor respektive djur i Sverige 2011. Så ni ser här 12 månader där, 12 månader där också. Frågan här är nära. Finns det någon korrelation mellan månadsförsäljning av läkemedel till djur och till människor? Så om vi tar djur som är x-värde, därför de har använt först den där, och till människor som är y-värde då. Och då, så x använder vi djur, människor. Vad jag kan göra här nu, jag ska omvandla dem, därför det här är miljoner kronor. Och jag kan ta lite där. Jo, det är miljoner kronor där, som ni ser. Det är en bok också. Det här är miljoner. Så jag ska omvandla den också till miljoner kronor. Så att det blir lite mer. Båda är miljoner kronor. Inte miljarder och sen miljoner. Okej. Okay. Ska vi titta. Det är lite mindre den här gången. Därför att vi har större figur där. Eller kanske. Ja, jag vet inte. Vad ska vi göra? Men vi kan göra på det här sättet. Eller vi kan flytta den här just nu. Som ni kommer få. Ni kommer att inte se mitt. Så att jag kan göra den större. Fråga där nu. Jag kan ta fram den sen. Okej. Nej, förlåt. Okej. X är djur först. Så har vi. Första månaden, som ni ser här, kan jag säga 47 där. 47. 50. 57,5. 80. 89. 72, inte riktigt i mitten. 67, inte riktigt i mitten heller. 64. 59. Ja. 56. 55. Ja, 57 ser vi igen då. Så, 12 månader är vi nu. Och för människor, miljarder ser vi. Så, miljoner menar jag. Så, 3 miljarder 500 miljoner dividerar med 1000. Så det här 3500 ser vi. Så den här är 3000. 3000. Så börjar jag så. 2900. Så. 3300. 3000. Hoppas att jag gör allt rätt nu då. 3300. 3100. 2800. 2800, 3000, förvirrande, 3000, 3100, 3000, 3100 igen, och sen det 12:e, 3200. Sen ska vi göra graf nu då, rita grafen, grafera. Som ni ser, är att det är många. Om man tittar bara på det här hålet, det är för många som sticker ut. Som ni ser att det finns ingen. Det betyder inte att när djur blir sjukare, och då följer också
människor, det följer inte sånt. Eller tvärtom. Det finns ingen korrelation.